kaffe tår. Säg ett tack för fisen går. Och rensa golvet ifrån hår. Juvi, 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 juvi. Vilka kollar din biljett? Pantar sen din gamla pet. Torkar producentens svett. Lisa till entrén. För upp artisterna på scen. You be, you be, you be, you be. Vem tvättar allt som luktar skunk? Typ Anton Hagmans träningsrunk. Och tröjan ifrån DJ Hunk. Geek!